PFT ju eller 12. Andreas har 4 kilometer till skolan. Hur många minuter tar det för honom att cykla till skolan om han håller en medelfart på 16 kilometer per timme? Ska vi titta först den då? Då har vi, om ni känner igen den här, S, V multiplicerar med T. Så ska vi leta efter T, den här. Så T är lika med sträckan dividerat med hastigheten. Sträckan är 4 kilometer och hastigheten är 16 kilometer i timmen. Så om vi förkortar den här med 4, så har vi 4 där, har vi 4 där, så har vi en fjärdedel timme. Och en fjärdedel timme multiplicerar med 60, då har vi 15 minuter. Därför att frågan är hur många minuter. Så det är 15 minuter.